Class B, Division 1, first on corrected time, a challenge trophy, the Florence Trophy. Zlatan. Chefen marinen fick en inbjudan att delta med ett skolfartyg i New Yorks firande av Amerikas 200-årsjubileum 1976. Samtidigt inbjöd engelska Sail Training Association till en skolskeppskappsegling över Atlanten till Newport, USA i tre etapper med start från Plymouth den 2 maj. Inbjudan accepterades och den 14 april röstade vi det sista för att senare samma dag lämna Karlskrona. Ja, det är just, men jag kommer inte få, men då kan jag rycka ur det kvarteret. Vad har du i det kvarteret? Ja, det är där nu. Hej då. I New York. Ja. Hej med dig. Hej då. Om några minuter så kastar ni loss ifrån hemmahamnen och ger er iväg ut på en segling över världshaven. Ändamålet med seglingen är alltså att göra er till sjöfolk och sjömän i dess rätta bemärkelse. Och förutsättningarna för detta ombord på ett seglande fartyg är ju större än på något annat ställe. Tar vi in landgången. Nu när vi lämnar Karlskrona så kommer vi att sätta segel precis i hamninloppet nu med den här ostliga vinden. Och sen så kommer vi ut och rundar smörasken och sätter kurs ut emot försänkningen mellan Aspö och Kyrke. Och ute vid angöringsbojen så kan vi ju sen med den här vinden gå direkt in på kurs på Bornholmsskattet. Alle man gå till segel! Haning nordost 4, Umsjö nordost 12, Fiskens Sjö nordost 4. Skolskeppskappseglingarna arrangeras vartannat år. Ett villkor för deltagande är att minst hälften av besättningen ska bestå av elever, pojkar eller flickor i åldern 16-25 år. På Gladan seglar i år 21 stycken Rydbergsgastar, elever från handelsflottan som under den 6 månader långa seglatsen också kommer att genomgå en styrd praktikantutbildning. Plymouth på den engelska sydkusten den 2 maj. Deltagande båtar samlar sig till start. Låt oss sätta stortoppen! Klockan 12.30 går starten mot Teneriffa, första etappen av tre mot Newport och USA. Starten är tät som en folkbåtsstart i Marstrand. Västlig vind 5-6 sekundmeter. Är ni klara att sätta brevpocken också? Vi gör en bra start. Vi passerar linjen cirka 3 minuter efter skottet med några konkurrenter för om oss. De 40 båtarna skingras snabbt. Och med god fart sträcker vi ner mot Land's End, Englands sydvästligaste udde. Sir Winston Churchill och de flesta av konkurrenterna i B-klassen går samma väg som de stora klass A-båtarna, råseglarna. Vi seglar mer efter väderprognoserna och går sedan vi slagit oss runt ur sand in mot Biscaya. Ett djärvt drag, men taktiskt.
De beryktade farorna med Biscayabukten ligger främst i att de gamla segelskeppen som hade dåliga kryssningsegenskaper riskerade att bli inblåsta i bukten och gick i så fall mot en säker förlisning. I höjd med Kap Finisterre, Spaniens nordvästhörn, ligger vi jämt med Sir Winston Churchill, som således inte tjänat något på sin nordligare kurs. Vi fångar den portugisiska nordanvinden och går sydväst mot Madeira med god fart. Dygnet den 7 maj seglar vi 240 sjömil. Åttonde maj, Flatlands. Vi gör goda 10 knop med saxade segel. Storseglet utsvängt åt babord och skonärten åt styrbord. Sjön är hög och det blåser cirka 14 sekundmeter. Tvärs Lissabon får vi en jipp. Storbomens säkring brister och bomen far runt, sticker av toppbackstaget och toppstången böjs så kraftigt att den bräcks och blir hängande i ryggen. Tre man går upp och gör loss stången och firar ner den. Vi inspekterar skadan och yxar sedan till stumpen i rum, sjö och sätter den på plats igen. Vi hissar alla seglen och även om stortoppen sitter lite illa så gör vi god fart mot Teneriffa. Lars! Vi passerar mållinjen utanför Santa Cruz klockan 1 på natten den 13 maj och blir därmed tvåa i klassen. Dryga timmen efter Winston Churchill, men blott halvannan minut före Lindö från Georgetown. Till första etappmålet Santa Cruz på Teneriffa samlas efterhand båtarna och vi får tillfälle till lite vila. Santa Cruz kommer också en ny toppstång till vår stormast med båt från Göteborg och vi kan reparera riggen ordentligt. De andra båtarna pågår också underhålls- och rustningsarbete under det veckolånga uppehållet på Teneriffa inför den långa resan över Atlanten till Bermuda som är nästa etappmål. Men inte bara båtarna pyssas om. Skeppshunden får en synbarligen uppskattad behandling. Utöver besättningsmännen finns på irländska Phoenix 20 höns i en fastsurrad bur på däck. Deras tribut är 16-18 ägg om dagen. Hönsen uppges tåla sjön bättre än besättningen. Lördag, prisutdelning för första etappen. Parad och pompa, champagne och galoner och ett andra pris med kaninöron till gladan. Söndag 23 maj, start för etappen Santa Cruz till Bermuda, 2517 sjömil eller drygt 460 landmil. Först startar klass A-båtarna med bland andra ryska varken Kruchenstern och spanska toppsegelskonaren Juan Sebastian del Cano. Polska fullriggaren Dar Pormosa från sjöbefälsskolan i Gdynia. Phoenix från Dublin en gång i Östersjöfart. Sagres från portugisiska flottan byggd 1937 i Tyskland.
Christian Radik, norsk segeltyngd fullriggare, inte mindre än 4 gånger har de vunnit sin klass i dessa sammanhang. Klass B startar en halvtimme senare. Segraren i etapp 1, Sir Winston Churchill, Sail Training Associations skolskepp, representerar England i tävlingen. Artemis, holländsk tremastad toppsegelskonare, kom femma till Santa Cruz trots en allvarlig läcka utanför England. Lindö, före detta spannmålsskonare från Kalmar, ombyggd för dryga miljonen i Danmark och nu destinerad till Västindien och turistchartertrafik. Hon var överraskande snabb på första etappen. Gladan, drömstart nära landmärket, först över linjen. En stabil nordvästlig bris sveper ner från Teneriffas vulkaniska toppar och vi får tydligen en bättre skjuts än vad de får som går längre ut. Vi hänger på den fina vinden, smyger efter kusten och tar snabbt in på råseglarna. När man ska segla över Atlanten mellan Kanarieöarna och Bermuda så är den närmaste vägen en liten stor cirkelkurs. Men det är tyvärr inte den snabbaste vägen. Vi måste uppsöka Nordostpassaden. Och Nordostpassaden är beroende av var det så kallade azoriska högtrycket ligger någonstans. Vi kommer att gå ner till den 25:e breddgraden. Var någonstans vi kommer att lägga oss exakt vet vi ännu inte. När vi har kommit en bit på väg står vi inför valet om vi ska gå direkt upp på Bermuda eller gå ända bort till den 60:e longituden. Den senare vägen rekommenderas för övrigt i den här engelska boken Ocean Passages for the World som beskriver hur gamla segelfartyg seglade förr i tiden, till exempel från England till Amerika, då de var tvungna att gå ner i Nordostpassaden för att få bästa vind. Vi håller kurs ner mot Nordostpassadens förmodade läge. Det börjar bli riktigt varmt och rutinerna på däck har kommit igång efter uppehållet i Santa Cruz. Hela besättningen verkar glad över att vara till sjöss igen. Nu gäller det att skaffa sig noggrann kännedom om riktningar. Och det är inte så lätt att veta. Eleverna ombord genomgår praktisk utbildning. Genomför arbetsmoment som är, ingår i en plan så att man ska ha behandlat sådana saker som man gör ombord. Man ska ha lärt sig under fackmässig ledning och genomföra ett stort antal uppgifter. Nu hinner vi med det och dessutom en hel del teoretisk utbildning dessutom. Det är närmast det vi håller på med nu. Man till exempel gör utkikstjänst. Och lär sig då inte bara själva utkikstjänstens förfarande utan också lite om bakgrunden, det vill säga det blir teoretisk behandling av problemen i sammanhanget som kommer till nytta för en senare befälsutbildning. Fisk och isgrava? Ja. Vad är det fisk och isgrava? Jag skulle inte ha något att göra. Lite av mötet. Eleverna äter, sover, jag lever i ett stort rum på trossbotten med ett mycket litet utrymme för var och ens personliga tillhörigheter. Man får lära sig ta hänsyn till varandra väldigt mycket. Försöka passa på sina grejer och inte sprida dem så mycket, och även om det händer, man gör det. Man lär sig hela tiden. Man hjälper varandra, kompisarna hjälper mig och jag försöker hjälpa dem att hålla reda på skolan. Elever från handelsflottan och befäl från marinen. En kanske inte helt problemfri kombination. Det skär sig en del, i alla fall gjorde det för mig i början när man slussades in direkt så på från mer handelsflottstilen till den här kombistilen. Men det, man vänjer sig. Det blir bättre. De 51 startande båtarna från Teneriffa är spridda på kurs mot Bermuda. Vinnare på denna etapp blir sannolikt den skeppare som fattar klokaste beslutet i vägvalsfrågan.
En sydlig kurs ger säkra fasadvindar och god fart. En nordlig kurs ger kortare väg med risk för ogynnsamma vindar i det azoriska högtrycket. Vi väljer att gå ner mot 23 breddgraden och flertalet av båtarna ligger norr om oss. Nu är det tydligen inte tillräckligt långt sydvart i alla fall. Högtrycket har i år en onormalt sydlig utbredning och alla båtarna blir liggande i stiltje. Läget den 30 maj. Vi driver. Ja, vi har fått ett par väderkartor och vi fick framförallt en i morse som talade om vädret vid midnatt i natt. Och som vi ser här nu så har det inte ändrats speciellt mycket. Eller nordostvindarna här, de befinner sig tydligen längre sydvart om man nu jämför med kartorna. 36 timmars prognosen för i övermorgon kan vi sen också jämföra med 72 timmars prognosen för den 2 juni. Och kanske skaffa oss en bild av hur vädersituationen kommer att utvecklas. Lasse, var är vi någonstans här nu vid den här 72 timmars prognosen om vi lägger in det läget för idag? Då hamnar vi där. 40, vi hamnar där. Och på 36an, eller den har jag lagt ut. Mm. Det är glädjeprognoser det här. Det har blivit sämre varje gång närmare prognostiden vi har kommit. Dagskartan är tyvärr ännu sämre. Nu får vi inga nya långtidsprognoser förrän i natt när mottagningsförhållandena är acceptabla. Mm. Och kikar vi ut så är det bara att konstatera att vi är mitt i högtrycket. Kan vi vänta oss att det här högtrycket rör sig tillbaka norrost vart där det borde ligga? Ja, det gör det. Naturen, all erfarenhet visar att det gör det. Men nej, vi måste försöka flytta oss. Syd om nord 20 så finns det ju gott om vind, men så långt ner ska vi inte gå tycker jag, utan att vi ska titta lite grann på Sir Winston som ligger en bit syd om oss och också jämföra våra lägen med vårt läge med konkurrenterna nord om oss. Om vi jämför hur kakan ligger så ser man det att de flesta går ungefär som vi över havet. Vi har alltså flertalet norr om oss och ett fåtal söder om oss. Och de som är norr om oss har också lite vind. Men vi har otur i år, alltså att högtrycket ligger inte där det borde ligga. Vi får flytta oss efter det så länge sydvärt. Så att från vårt räknade läge efter det observerade läget vid middag här så kan vi definitivt sätta en mera sydlig kurs än det som vi hade tänkt från början för att gå ner mot kanske ner mot 23-30 eller någonting sånt där. För att helt enkelt hitta mera vind. Vinden finner oss igen, men ska vi nå Bermuda i tid? Senast 12:30 på dagen den 13 juni ska vi passera mållinjen. På 10 dagar måste vi göra 1620 sjömil, det vill säga genomsnittsfart på cirka 7 knop. Brevpockekastaren, dra upp med oss brevpocke. Man lär sig sjömanskap. Man har roligt, kamratanda. Överhuvudtaget lär sig en hel del om... Ja, man uppfostras, tror jag. Det här kappsäljningsmomentet som kommer in, det är väl mycket man kommer att kämpa en hel del. Det är också en viktig del i exempel uppfostring, att man lär sig att göra så gott man kan någonsin. Första gången man gick upp här i Riga när vi låg vid kaj, då var ju, man kände det ojävla högt och vilken utsikt man har och allting. Men sen nu, det blåser som fan ut man är längst upp eftersom jag är ute på rån. Det bekommer den inte. Engelska Gypsy Moth 5 har gått i mål och vi seglar på hennes tid. Vår tidsfaktor, det vill säga det handikappsystem som gör att båtar av olika storlek och styrka kan tävla mot varandra, gynnar oss. Vi har ytterligare 2 dagar på oss och god chans att ta första platsen om vinden står sig. Men nej,
Med futtiga en timme blir vi slagna och detta efter dryga 21 dagar i sjön från Teneriffa. Bermuda. Ett segenomspunnet turistmål, ett vulkaniskt korallrev omgivet av ett varmt indigoblått hav. 55 000 invånare med i engelska samhället. Här blommar azaleor och hibiskus vilda. Ett soligt paradis med poliser i shorts, men med en tilltagande politisk oro bakom den rosa fasaden. Här samlas 4000 sjömän på 99 seglande fartyg för den sista etappen i skolskeppskappseglingen mot Newport på USA. Well, the basic aim of our race is to bring together young people from as many countries as possible in competition through the sea. And we have this idea that there are three arms, if you like to call it that, of education. The first part is the simple, or relatively simple, business of reading and writing and figuring. The second is individual physical skills, like running and jumping and other individual sports. And both of these are very well looked after in the educational systems of almost all countries. But the third arm, which we think can still be improved, is the art of living together. And people who can live together and learn to live together in small ships are, in our opinion, being equipped in for life in a very special way, which cannot easily be done in the normal educational system. As I walked down the Broadway one evening in July, I met the maid, she asked my trade, and the sailor John said, I am the way you sent me, my dear, and he clap along. Oh, you New York girls, can you dance a polka? I took her down to Tiffany's, I did not mind expense. I bought her 2 gold earrings, and they cost me 15 cents. And the way you sent me, my dear, and me. Oh, you New York girls, can you dance a polka? Then she knelt by the tailor, now take me home, you may. But when we reached her cottage door, she this to me to say, now away you send me, my dear, at me. Oh, you New York girls, can you dance a polka? Ombord på de gamla segelskeppen utvecklades en folkvisetradition, shanties. Visor som sjöngs under arbetet på däck. Alla man går till segel. Stationen! Klart akter! Fastlåkande skepparen, vi kommer att sätta segel för Babors halsa. Vi kommer att sätta klyvare, stakbock och gaffelsegel. Därefter vända och sätta toppseglen plus fisherman och jagaren. Sista och kortaste av de tre etapperna till USA startar vid söndagen den 20 juni. 627 sjömil till Newport strax söder om Boston på USAs ostkust. Vi har drygt 7 dagar på oss dit. Håll upp!
Hej! Oh, hej! Oh, hej! Och så sträcker vi upp fallet med storkroten. Och fall på rätt avhuvud. Det är fel babord först. Ska vi se. Starten blir tät. En sådan mångfald seglande fartyg lär inte ha varit samlad tidigare under detta sekel. Nej, fel. Stå på babborden. Babborden. Babbordikt. 5 minuter kvar till start. Midskepps. Start och skifta. Skifta rord. Midskepps. Nu kommer de här. Hej! Stibodik! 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 Klart att vända undan vind. Låt seglen gå över när de kommer över. Kom till kurs 015. Har du sett stortoppen? Har du skotet? Ryska barken Krusenstern avtecknar sig mot horisonten. Hon är först i raden av råseglare som vi seglar om. Under bokspröten på Gloria från Colombia seglar ryska Tovaric och Mircea från Rumänien. I fjärran skymtar Danmark. Tovaric vann första och andra etappen i tävlingen och seglar nu för en totalseger i klassen. På eftermiddagen den andra dagen passerar vi norska fullriggaren Christian Radek, vars 1300 kvadratmeter segel står fint i undanvinden. Vid lunchtid varje dag lämnar båtarna sina positioner över radio. 3 dagar efter start, halvvägs mot Newport, ligger vi 2. Då tar vi Krusenstern också, som är intressant. Stor som hon är. 34, 56, 66, 14. Erika, som ju ligger 7a. För oss är 34, 55, samma som en draft. 66, 01. 66, 34. Nära Gorge Fock också, kan det vara sant eller? Ja, det är mycket intressant. Ja, det var den sista som vi hade på listorna här att lägga ut. Vad får vi ut av det här nu då? En god spridning, trots att vi trodde att de skulle vara, annars skulle vi gå på spåret. Jag har räckt dagens position nu va? Fint. Toppen grejt. Ja. Och som sjöbefälselev där jag jobbar fick vi information från rederiets personalavdelning om att söka till den här resan. Och jag tyckte det att det var jäkligt intressant, för jag har seglat sedan jag var 9 år gammal och ville pröva på något större. Och sen att det var en så kallad styrd utbildning på den här båten, att vi läser på samma gång vi seglar och lär oss praktik, så lär oss navigation på samma gång. Läser till skepparexamen och vi läser maskintjänst, intendentur, och så varvar vi det med praktik när vi går vakt, och vi lär oss lite kurser, ta solhöjder och räkna på det hela. Och sen får man lära sig en hel del kamratskap också. Därför är det så pass isolerat. 6 månader ombord. 30 man som bor tillsammans alltid. Käka på samma ställe, sova och vardag som allting på samma ställe. Mycket sömn blir det inte, för vi går vakt och sen har vi teori, läser, går på lektioner, seglar. Det blir ganska krävande.
styrbord till 001. 001. 001, Sjöksan. Tack. Framåt natten mojnade allt mer och tydligen har vi precis som på vägen mot Bermuda fångats i ett högtryckscentrum med tillhörande stiltjebälte. Hajen sliter sig och simmar vidare. Vi ligger kvar mitt i bleket. Det innebär att norr om och öster om blåser det ju väst och nordvästvindar. Och det innebär ju det närmaste stick i stäv, kryss. Och det innebär att vi har från nu 80 timmar att göra 400 distansminuter om vi ska hålla oss på time limit. Och då ser märken ni vad jag är ute efter, nämligen det att vi antagligen blir tvingade att bryta tävlingen om ingenting alldeles onormalt och konstigt inte. Det onormala visar sig inträffa. Det är midsommarafton, vinden har ökat till hård väst, sydvästlig bris, sjön är hög. Det är blött ombord. Vi gör 10 knop, kurs rakt mot mål. Risken att behöva bryta tävlingen synes nu obefintlig. Båda toppseglen är bärgade och vi beräknar passera Nantuckets fyrskepp vid 18-tiden. Det känner tävlingen som jobbas först i båken ombord på glada. Det är ett speciellt liv ombord på segelfartyg. Det är ganska svårt att förklara, man måste helt enkelt uppleva. Och att vara kock ombord, det är besvärligt, särskilt när man håller på och steker och så vidare. Fettet lägger sig gärna änden av pannan och så vidare. Man får se till att man inte har för mycket grejer i grytorna helt enkelt, för då skimpar över. Och det är ganska snett liksom hela tiden. Bråseglarna, långt akter om oss i västligare position, har ännu inte fått vinden och måste starta sina motorer för att nå Newport i tid. Vi har konstant att passera mållinjen. Vi har doktorn som tidtagare. Färdig i kronometern. Färdig, ja. Och det är Rydberg som hjälper till. Signal i topp. Kommer att passera alldeles. Nu! 24 minuter över 4 på eftermiddagen lokal tid den 26 juni går vi i mål som femte båt i klassen. Ticonderoga vinner. Två andra och en femte plats räcker dock för att Gladan ska vinna totalt i klassen. Gladan har haft flera framgångar i kappseglingarna och det kan vi tacka mariningenjören Tora Elin för, som har konstruerat Gladan och Falken. Han har samma linjer som i sina snabba skärgårdskryssare och de liknar också bankfiskeskonarna som seglade på Kanadas kust där det var viktigt att komma hem med fisken fort. Skrovet är väl utformat, hon är bärig i förskeppet, hon är långkölad och därför kursstabil. Hon är allra bäst i lätta vindar och då man kan få en att segla 6, 7, 8 knop med alla segel satta. Men hon är också starkt byggd i riggen, vilket gör att hon kan ha många segel uppe och stor segelyta och är därför snabb även i kraftiga vindar. Newport, USA:s motsvarighet i Sandhamn och Marstrand. Miljonen turister planerar, äter, fotograferar sig fram över bryggorna under några dagar. I ljudkulissen blandas skvalmusik från radiostationen som sänder från kajen med hamburgergrillens fräsande och sorlet från alla de som aldrig förutsett något liknande. Mm.
can do it, I know which one's wrong, though. Oh, well. Hey, what do you want to do here? Do you, going to do rap over something on your gold or what? I Newport finns också entusiasterna som tror på seglande handelsfartyg. It's an interesting thing. I would like to think that there was a commercial future for sailing vessels. But I'm not a scientist and I cannot honestly say that I believe there will be. But if it proved that way, and a certain number of people have done a lot of research, one would be very pleased, because in these days of shortage of oil and things like that, God gives us the wind, and if we can make use of it, I would be delighted. But it is no part of our organization to try to pretend that sailing still has a commercial future. Ingen kan ju säga säkert att det blir en verklighet i framtiden, men vinden är gratis. Och vi vet ju med energiproblem och annat att det gäller att spara på resurser. Och det är en utmärkt form att förvara vissa tunga varor som inte mår illa av, utan att de kan behöva långtidsförvaring. Som odlas på ett ställe på jorden under en säsong när de inte behövs på ett annat ställe. Och då det kan vara lämpligt att frakta under rätt lång tid. Det är ett billigt sätt, ett bra förvaringssätt så att säga. Sen är det en helt annan sak att träna på segelfartyg. En modern sjöman måste inte segla, säkert inte. Han ska vara väldigt teknisk, han ska kunna mycket sånt. Men det finns nog inget så snabbt och bra och säkert sätt att lära honom att bli sjöman. Att få i benen detta att klara själv. Lära sig hur svårt och farligt och besvärligt ibland kan vara. Han är nära vattenytan, han har nära till vinden, till sjön. Och han lär sig så att säga att helt enkelt överleva i en miljö som dock alltid kommer att vara annorlunda.